Jag tror jag inte vann. Du måste runka mer intensivt, Ronja. Ja, du måste väl göra det. Mm. Jag är inte van vid det här. Hej och välkomna tillbaka till Two Girls One Joystick. Idag ska vi spela What's Under Your Blanket. Oh. Vad vi fattar så ska det ju vara att du ska sitta och... Du är en pappa som ska sitta och smygrunka. Och så ska du... Nej, du är sonen. Är sonen? Där har du pappan, ser du där? Ja, okej, okay, där är din mustache, okej. Du är sonen och du ska smygrunka. Och om någon kommer öppna dörren så ska du gå och stänga den. Men sen fortsätta runka. Alltså det lät så bizarrt, så vi bara tog mina test. Ja, det kostade typ, vad fan var det, 7-8 kronor eller något sånt där. Vi provar, eller ska du prova? Nej, du får spela. Då ska vi se. Ska se dina runk-tactics. Okej. Nu gör jag för... Nej! Farsan kom på dig! Fan, okej. Okay. Vi provar igen. Det var ingen förvarning. Ja, man hör ljudet. Nej. Hur stänger du den då? Jag tror du förlorade det där. Varför då? Skulle jag inte gå och stänga dörren? Get up and move to the door and close it. Move to bed. Ja, men vad fan, jag gjorde ju det. Ja, du kanske måste bara sluta runka när de kommer in. Ja. Och sen när de går så stänger du dörren. Okej. Okay. Ja, upp. Stänger du dörren? Yes. Fortsätt runka. Kom igen. Runka. Vad fan, det är ett jävla lås på dörren. Det är liksom masturbating 101. Oj, vad skönt det är. Det är skönt. Okay. Uh-oh. Ut med det, kattjävel. Ut. Måste jag ta fast den kanske? Jo, det är straying my wank. Vad fan, jag kan inte göra någonting. Vad fan ska jag göra? Vad händer? Ska jag runka på katten? Ja, ah, okej. Okay. Du tog med den under. Du tog med den under sängen. Okej, ja. He got the pussy now. Jag hörde ett mjau just. Gör du det? Vad gör du med katten, Ronja? Vad gör du med katten? Den gick aldrig ut! Oh. Nothing to see here. Om man inte har någon sån här emoto fantasies. Du har kollat för mycket anime. Jag har väl det. Det är du som kollar mycket anime. Jag kollar inte så lite snuskiga saker. Never ever ever. You wanna see me wank sista? Jag tror inte du runkar klart. Du måste ju komma upp till, alltså fylla den där gröna. Ja, jag tror, men nu är jag halvvägs. Ja, men du har bara 20 sekunder kvar. Jo, men jag tror jag bara behöver gå igenom den 90 stäcken kanske. Tror du verkligen det? Jag vet inte. Känns inte lite... Ha runk! Unfulfilling. Yeah! Ah, fan. Hur fan får jag fast katt i häven? Ja, så. Ah, rugger. Vann jag? Jag vet inte. Kommer du till en ny bana då? Jag tror jag inte vann. Du måste runka mer intensivt, Ronja. Jag måste väl göra det. Mm. Jag är inte van vid det här. Ska jag börja? Ska du spela? En helt ny värld. En helt ny värld. Jag provade igen. Okej. Okay. The power of the runk. Vad säger man på engelska? Wank. Power of the wank. Fap. De heter ju Project Fap som hade gjort det spelet. He saw your boner! Titta, nobody, he likes no. it. Det var ju så, jag måste höja volymen lite för att jag hör ju när de går utanför. Mm. Får ni skatta åt min angina här. Väldigt fokuserat. Jag tänkte se här. Grabbar! Och så stänger de inte stolen efter sig. Vilka jävla tokstollar. De måste ju ha en jävla... Katten var ju bäst. Ja, de måste ju ha en jävla fantasy eller någonting. Inte fan skulle man ju springa in till någon tonårsunge bara. Man vet ju vad de håller på med. De små svingarna. Kom igen, runka. Här kom farmor. Ja, farmor.
Jag vill ha ett nytt ställe. Kan du bjuda ner henne i sängen med dig? I got the pussy here. Nej, jag har inte det nu. Nej, nu. Hohoho! Och daddy, you don't want to see that. Jävla vad snabbt hans bonger försvinner. Ja. Jag tror det är jobbigt att vara mamma också. Tror du det? Jag tror fan det. Kom igen nu. Är det här en manssimulator? Det är en manssimulator. Nu kommer någon. Nej. Jo. Nej, vad fan? Va? Det var för att det gick upp för tidigt. Ah. Ah. Du är nästan klar att det. Då får du prova. Ska jag prova? Ja. Vi ville komma till en ny bana. Jag såg att man kunde runka på alla olika ställen. Oh wow. Det kändes bara att ni är mål med livet. Ja. Runka all over the place. Men det är ju blivit till synd när jag har sett den där giften på elefantungen. Som bara, if I were a dude for a day. Bara ett slag och bara, fuck. Matilda. Syrran. Oh my god. Men jag gillar när de tittar på. Mm. Skulle du kunna ha någon knapp som kan så bara stirra och flina. Mm. Alltså hans min pappa. Alltså han ser så jävla sugen ut. Har du tänkt på att han ser lite ut som typ Terrence and Billy? Mm. Jag vet jag inte hur bra jag syns i kameran när jag sitter här. Tyst med dig. Det är viktigt. Du sitter bara där hela tiden när jag ska. Doing nothing wrong here, daddy. Just go away. Men varför fan failar du när han ställer sig upp? Han har inte många innan han ställer sig upp. Du får att ingen ska se hans hjärtkallningar. Är det därför? Ja. Jag tror hela tiden jag får saker där. Han blir som paranoid. Men musiken alltså, gör ju så att man tror det ibland. Ja. Is the pussy? Catch the pussy? Catch it? Så ska jag ta den eller vad? Jag måste springa över den. Jo, jag gjorde det flera gånger. Så. Kattjävel. Oj. Is ruining your runk. Okej. Okay. Går bra hittills. Fan, är du så här nojig att vara killa alltså? Jag undrar om man får utlösning om du klarar det. Oh, jag hoppas det. Jag också. Ah. Tyst med dig. Det är viktigt. Nu är det viktigt, vi klarar det nästan. Ja, fortsätt. Katten. Klicka på den. Tänk dig den. Nej, jag hinner inte. Det finns ingen chans. Det var ju svårt. Det var svårt. Ska vi göra till försök? Goddammit, jag ska prova en gång till. Oh, det var så nära, det var så nära. Jag trodde man bara skulle komma halvvägs. Kommer ju sådär då? Ja, sänk musiken. Okej. Okay. Alltså, vad vill ni mig? Mm. Alltså, vad vill de? De vill ju se. Men de törs inte erkänna dig, så de smyger in när de tror att du sitter och wankar. Fittan! Du är samma som jag. Det gick upp för snabbt. Jag tror jag hade kunnat klara det jag där. Jag hade klarat det där. Alltså varför har han sängen just i synvinkel från dörren? Ja, varför typ vänder han inte på den eller någonting? Men gud, jag har fastnat! Alltså det här är så jävla intens. That's the point. Alltså han ser så jävla sugen ut, farsan. Han gör ju det. Alltså det här är nog japansk incestspel vi spelar. Kanske, det skulle inte förvåna mig. Har du tänkt på att nu kommer det här stå typ Ronja har spelat typ What's Under Your Blanket i 2 timmar? 2 timmar? Tror du vi håller oss råd så länge? Det beror på vilka intressanta ställen du får runka på senare när du kommer vidare. You will not make it. Nope. So close though. Mm. Ska du prova igen? Jag kan prova igen. Ah. Oh! Bången har ju sluta. Det här kan gå, det kan gå, det kan gå. Runka. Kom igen, runka då. Runka då. Jag fixar det här, Runka, runka, runka. Yes! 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 Ja! Yeah! Vad fan nu? Tryck. Fight.
vad fan är det här? Varför gjorde vi inte så här? This kills the pekfinger. Jag ser nog jättedum ut nu. Alltså det här var jättejobbigt spel, hörni. Jag är så frustrerad. Har du nyss gjort det där i typ 100 år? Ah, datan nu. Change of setting. Var det bara det? Jag menar, det där kan du dölja, fan. Alltså, det är en new daddy. Han såg ännu sugen ut. Ja. Oh, jag har ont i mitt finger, Matilda. Morsan. Morsan, hallå. Hallå, morsan. Jag är ju hemläxa. Säg till om du blir trött. Nu går det fort, nu går det fort. Oj, oj, oj. What? Va? Du måste slänga dig här. Okej. Jag tänkte bara, fan, om vi skriker han sådär, jag hann ju. Jag tror inte vi kommer hinna färdigt nu. Nej. Får inte runka klart. Känns som att jag kommer förstöra min datamus när jag håller på så här. Men vad fan? Farfar! Ut. He touching his grandpa while he just wanked off, you know. Kan klara det. Ah, stopp. Det kan gå, det här, det kan gå. Vi provar. Kom igen Matilda, du kan. Så nära. Mm. No finish for you. Nåja, nu vet vi vad det är för spel. Ja. Det var väldigt varierande. Alltså, det var ju värt 8 kronor. Ja, det var ju värt 8 kronor for the lulz. Ja. Men alltså, jag kan ju sympatisera nu med tonårskillar på ett helt annat sätt. Ja, det är sant. Alltså, det var ju verkligen ögonöpp med det här. Mitt finger. Jag också. Men det borde de kunna sympatisera med oss. Ja. De ska göra någon sån här motsvarighet för tjejer. Sådär. Vad ska de heta då? Det vet jag. Why does my finger smell funny? Fishy. Ja. Okej. Okay. Tack för att ni kollade den här videon. Ses nästa gång. Det gör vi. Hejdå. Gud vad jag är trött i fingrarna alltså. Jag är trött så här.